Hej, nu har det gått någon till den videon. Men jag får faktiskt share videon. Nu är det jävligt men så inte vill bara gott kan. Så då får jag ganska tacka reala människor. Kanske inte färre med information. Kanske vi som nu bakom en ställning. Det känns som så det har alltid. Så det. Men jag tar bara som du säger till att så då så den där som att helvete går där att det tror att det inte kommer en video. Så man får säga jag vet inte om jag nu tar jag säger att det då står med Sean i det där. Oh, perfekt gott nog. Man kan studera, men ja. We're back on the way. Så det är bara nu. Ja, nu är det väl. Ja. Nu är det coola. Är det väl? Men så är det alldeles. Ja. Bye bye. Så jag sa video channel.